Hej på er, Rickard här och välkomna till min kanal. Ja, nu sitter jag här vid min damm och blickar ut över trollsländernas parningslek. Och det är riktigt fint att se alltså. De små rackarna, de är turkosblåa. Och så flyger de runt här och parar sig. Och här är en plats precis här i dammen där det växer lite sjögräs. Och där gillar de att sitta. Men det är väl också det enda fina med den här dammen egentligen, om vi ska vara helt ärliga. För herrejösses vad myggor här är. Så just nu ångrar jag på ett sätt att jag gjorde den dammen. Det gör jag. Men nu tänkte jag att jag skulle sätta igång fontänen lite. Jag tog med mig ett batteri så får vi lite rörelse i vattnet. Och idag så ska jag köra lite grävmaskin. Och det är ju en bra fråga man kan ställa sig. Vågar man hyra en grävmaskin för att göra lite jobb hemma? Är det svårt att köra grävmaskin? Ja, jag är en amatör. Absolut, jag är inget proffs. Men jag har grävt några timmar och jag tycker det är så jäkla roligt. Och sen när jag jobbar i Norge så tog jag faktiskt förarlicens. Så jag har licens på att köra grävmaskin. Det viktiga är att man får gjort det man ska och att man tar det försiktigt. För det är ju dock en farlig maskin. Så nu ska vi jämna till lite här. Jag ska lasta på en stor trästock som jag tänkte ge till Karsten, min granne. För han behöver en vedkubbe att hugga ved på. Och den är perfekt till det. Ja, då ska vi se om jag kan hitta den där kopplingen. Här ligger kabeln. Det har ju växt en del sen sist kan man säga. Ja, den är riktigt trevlig att lyssna på den där fontänen, det måste jag säga. Det är det jag gillar allra mest med vatten, det är att lyssna på det. Och bara titta på det så, det är ju ganska tråkigt. Och detta vattnet är ju långt ifrån vackert att se på. Men det där ljudet när någonting porlar, det tycker jag om. Det är liksom rogivande. Och här har vi en Volvo EC45 grävmaskin. Som jag då har fått låna av en fantastiskt hygglig följare här i Hör. Alltså, det finns ingen övre gräns på hur snälla människor det verkligen finns. Men sen är det även folk som kommer med små grejer till mig. Jag har fått en massa olika saker av följare. Allt ifrån rengöringsmedel till glasögon eller sån inborttagningsmedel. Jag har fått radiostyrda bilar som vi ska få igång snart. Jag har fått batteritestare, jag har fått solfilm, jag har fått en massa olika grejer. Jag har fått handskar, jag har fått strips, jag har fått en massa sån medicinsk utrustning. Och ja, jag kommer inte ihåg allt. Och det är väldigt, väldigt hyggligt. Och jag uppskattar inte detta mer än en liten sak. Jag är lika tacksam för allt jag får eller får låna. Så det ska ni veta. Det är jag väldigt tacksam för. Och den allra första grävmaskinen jag körde, det var faktiskt i Hässleholm. Oh, vad hette han nu? Jag minns inte. Det var Arne Ekelund som jag jobbade hos, min kamrat. Och han fick då låna en grävare. Och det var en spakgrävare. Alltså inte med två joysticks. Alla operationer sköttes med spakar. Och det är ett jäkla fingerspel man ska hålla på med där för att få allting till att fungera. Och sen när jag bodde i Strömstad då så köpte jag en gammal medlegrävare. Det är en grävmaskin som är tillverkad i Sverige. Och jag tror att de tog fram den mest för kyrkogårdar. Och den jag hade då, den var elektrisk. Så den pluggade in i 400 voltsuttaget. Så den var ju helt stilla. Den var ju jättetyst att köra med. Och det var en jättefin grävmaskin. Men sen modifierade jag den lite så att jag monterade den på trepunktslyften på min Volvo BM 650 istället. Och där satt jag och grävde jättemycket. Och det fungerar riktigt, riktigt bra. Och sen min tredje maskin, det var då en Atlas 4,5-tons hjulgrävare. En fantastiskt trevlig maskin som jag aldrig skulle ha sålt. Men den köpte jag bara för att bygga om avloppet. Och sen när avloppet var fixat så sålde jag den.
Som andra ord så kostade man bara delarna till att bygga avloppet. Och som regel så kan man öppna fönstret på grävmaskiner. Och jag tycker det är det bästa att köra med öppet fönster. För man får liksom en bättre känsla. Det är ungefär som när man kör motorcykel. Ja, man kör ju nere med visiret när man kör på motorväg och sånt. Men när man kör på 70-vägar, 50-vägar och grusvägar. Jag i alla fall brukar alltid fälla upp visiret. För då får man en annan närvaro i körningen. Så därför kör jag med öppet fönster. Så, då fäller vi ner denna. Och om man inte fäller ner den så går inte hydrauliken att använda. Och det är en sån säkerhetsgrej. Ibland så är det bara en metallpinne du fäller ner. Man kan starta maskinen, men hydrauliken den är ur funktion när den är uppe. När man kör höger och vänster med den spaken, ja, då tiltar man skopan. Och när man drar mot sig så drar man bommen, tror jag. Och när man drar den mot sig, då drar man hela armen. Jag minns inte exakt. Man märker det när man kör. Och sen har man två spakar här. Och då kör man larverna. Då kör man maskinen antingen fram eller tillbaka. Och ibland så sitter det pedaler. Nu har han tagit bort pedalerna för att i en sån här liten maskin så är det bara i vägen. Det går inte att köra med fötterna när man har stora fötter. Har man storlek 35 så kanske det funkar. Och sen så är här en annan liten pedal. Det brukar vara till extra uttaget. Om man har en tiltbar skopa så brukar man kunna köra det med en pedal också. Och sen har vi en spak här. Det är till att hissa upp schaktbladet. Upp och ner med schaktbladet. Och sen så har denna då en funktion att man kan köra snabbt och långsamt. Så det är sköldpaddefart eller harfart. Harfart. Har. Ja, kanin. Har. Springer fort. Och sen så kan man även trycka in en knapp. Och då kan man svänga hela bommen. Som regel så gräver man ju rakt fram och så vrider man hela hytten. Men ibland så vill man kanske svänga bommen. Dels för att det kanske är dåligt med plats så man inte kan vrida hela maskinen. Det var kanske lite mycket info, men det är bara att träna. Det viktigaste är att man står på en plats där man inte kan slå till saker. Sen kommer det ju svåra då när man ska börja gräva in mot en husmur eller något sånt. Då får man vara väldigt försiktig. Ja, jag sa ju fel ju. Höger spak. Då höjer man och sänker hela huvudbommen. Okej? Vänster spak. Där kör man stickan. Okej? Det är vänster spak. Och nu kör jag höger spak. Och sen tar vi höger spak sidled. Då kör vi skopan. Och så tar vi vänster spak sidled. Då vrider vi hela hytten. Och sen så är det bra då när man kan så kan man då kombinera olika manövrar samtidigt. Och sen är det väldigt bra med det här schaktbladet när man ska ta upp saker. För då använder man schaktbladet som ett stöd. Det är inte säkert jag får upp denna nu. Jo, där kom den. Den var ganska tung den där. Jag hoppas vi får av den. Och glöm inte att gå in på YouTube och prenumerera på Karstens kanal som heter Dyrs Garage. Så, då är vi hemma hos Karsten och där kommer ju mannen ju. Hallå du! Läget! Jo, det är bra. Goda. Hej. Hej. Är det bra med dig? Det är bra. Hej.
Själv då? Och du flåsar. Jag flåsar? Nej, jag flåsar inte. Har du sprungit hit då? Nej, men jag är allergisk. Ja, just det. Mot mig eller? Mot danskar. Nej. Usch. Då har du hamnat på fel ställe. Nej, jag är allergisk mot det gröna skitet som växer där. Jaha. Vill du ha en huggkubbe? Ja, tack. Ja. Du nämnde det en gång så tänkte jag, den där har jag inte så stor glädje av som du. Så då får du den. Det är perfekt, för där har jag min vebo ju. Ja, ja. Det där var ingen huggkubbe. Jo. Det är ju ett helt träd. Har du tänkt att jag ska stoppa stege för? Jag tror inte vi... Nej. Oh, men du vet vad? Jag brukar lösa saker och ting med hjärnan istället för med kroppen. Okej. Okay. Jag hämtar ett stort band. Så sätter vi det i väggen och så kör du framåt. Ja, ja. Bang! Så är den nere på 10 sekunder. Okej. Okay. Ja, då hoppas jag ju Karsten har satt fast sitt... sin vedbod ordentligt. Men det får ju bli hans problem. Det är hans idé, hans hus. Jag säger ingenting. Vet du vad du är? Du är resurssvag. Och när hon säger det så, hon säger det så jäkla klockrent. Det är hennes absolut bästa scen i hela filmen. Och det var det jag skulle säga nu. Du är resursstark. Tack. Ja. Du tror att den brädan håller? Ja, ja. Ja, det är Karstens hus det här. Så jag lägger mig inte i detta. Men vet du vad jag vill? Jag bygger ett nytt om det skulle vara så. Ja, men det är du duktig på nu. Jag är inte på det humöret. Eller inte sån. Nej. Nu har vi ju ett logistikproblem här. Jaså? Någon måste hålla den här. Håll du där så backar jag lite så är problemlöst. Under eller över? Jag ska... Du kan gå runt hela huset också. Jag går runt tomten. Det är lättare. Jag är lika vik som ett kylskåp. Ja, det gick ju hur bra som helst. Ja, det säger du ju. Ha det gott, min vän. Detsamma. Tack för att du tittade förbi. Varsågod. Jag kommer snart. Tack själv. Hämta lite ved också. Ja, gör du det. En stund senare så har jag en parkering till släpvagnen och jag har varit duktig och plockat upp all kärpapp. Ja, man kan såklart lägga lite bärlager där, men det tar vi en annan gång. Det har jag inte nu. Och de där rötterna får jag ju ta och kapa av. Så, nu blir det lunch. Det blir kokt ägg och vatten och ett äpple. Så, då var lunchpausen klar och det var riktigt gott med lite mat i magen. Och nu sitter jag här och blir uppäten av myggor. Men oavsett så är det skönt att bara chilla lite. Och är det sen så att ni känner att ni har lust att köpa en sån här grävmaskin så finns det en jättebra hemsida ni kan gå in och titta på. Det är nämligen klaravik.se. Det är en marknadsplats där man kan köpa det mesta. Och speciellt entreprenadmaskiner. Så då går man in antingen via sin mobiltelefon eller sin dator.
Och så loggar man in, skapar en profil, loggar in där. Och sen så börjar man då sin jakt på det man är intresserad av att köpa. Man kanske till och med hittar något som man absolut inte har tänkt att köpa. För där finns allt mellan himmel och jord. Men tänk på en sak. Det är ju utspritt i hela landet. För det är inte Klaravik själv som säljer sina produkter, utan de förmedlar försäljningen åt andra företag. Men det fina med den appen då, det är att om du bjuder på någonting så kan du då följa med i budgivningen mens du är på arbete, mens du ligger och sover och mens du är på semester. Det gör ingenting. Så det är bara att kolla där och så plingar det till om du blir överbjuden. Och så kanske du höjer ditt bud. Eller så plingar det till och säger att du är den lyckliga vinnaren av dagens auktion. Så det rekommenderar jag absolut. Gå in och kolla på klaravik.se. Nu kom solen, så nu får jag hämta mina solglasögon. Och så fortsätter vi att gräva lite. Och nu ska jag då försöka göra en plats till mitt elverk. För det står ju uppe på parkering nu, så jag har lust att ta ner det här. Så jag ska försöka göra en fin plats till det bakom boden eller bredvid boden. Alltså här är ju minst 1000 trollsländer nu alltså. Det är bara kryllar. Se, landa en på min hand. Det måste ju betyda lycka, va? Eller hur? Så häftigt. Då är man ett med naturen. Ja. Det är väl som i Avatar, där det kommer såna här rena andar och landar på honom. Då är han den utvalda. Så jag känner mig väldigt utvald nu. Ja, som ni kan se när jag kör så är jag definitivt inget proffs, och det erkänner jag. Och det rycker en hel del emellanåt. Och då tänker jag så här, ha, Rickard, du har blivit 52 år. Har din känsla i fingrarna försvunnit eller? Vad är det frågan om? Eller så är det så att maskinen är totalt uppsliten. Ja. Det är väl dags att jag sparkar igång något radiostyrt och så får jag se om jag verkligen har tappat känslan i mina fingrar. Det kan ju vara så illa. Nu är tanken att jag bara spänner en stropp väldigt tajt. Ja, det får bli i kroken här. Och så kan jag då kontrollera hela elverket med skopan.
tror det ska gå bra. Detta går ju hur bra som helst, ha? Alltså det gick ju hur bra som helst. Jag är ju, ja, jag är riktigt glad att det gick så enkelt. Och nu står den tryckt där. Ja. Ska vi se om, jag tror jag glömde batteriet här. Ja, det gjorde jag. Ska vi se om den startar? Det kan vi göra ju. Det är många som har önskat att jag ska starta den igen. Förmodligen är batteriet helt tomt. Nej, det var det inte. Det är helt fantastiskt, ja. Men varför går inte pumpen? Jättemärkligt. Ja, där är bara ström så han orkar dra igång lampan. Men det är ju nämligen så att förra gången jag drog igång den så fick jag inte generatorn till att ladda någonting. Och då sa flera stycken, ja men du kan bara koppla ström på linningen via ett bilbatteri. Ja, jag är egentligen klar över att man kan det. Men jag tänker inte stå här och göra fel. Och skrota alltihopa. Så att är det någon som vet exakt hur man gör så får ni jättegärna ta kontakt. Jag har kollat på nätet men det är lite så diffusa svar man får. Så jag tar tacksamt emot hjälp hur jag ska magnetisera linningen i generatorn för att den ska börja ladda igen. Ja. Men det är käckt med en grävmaskin. Man kan göra mycket mer än att bara gräva. De här klockorna, de är så jäkla fina. Även om det är ogräs så är de riktigt, riktigt fina. Jag har vita och jag har rosa. Och det är klart, det gynnar ju också djurlivet. För det är ju säkert massvis med pollen i dem. Ja, nej, nu har jag fått min dagliga dos av pollen. Jag känner att jag orkar inte mer. Ögonen kliar jättemycket. Så att vi får helt enkelt ta och runda av här för idag. Men att hyra en grävmaskin och göra lite jobb hemma, det kan man absolut göra. Och jag rekommenderar det. Och är det så ni ska göra ett större jobb, typ att bygga avlopp eller bygga ett helt hus, vem vet? Är det så att ni vågar, ta chansen, köp en grävmaskin och jämna av och fixa till och sen sälj den igen sen. Eller behåll den. Varför inte? Och då kan ni gå in på klaravik.se och se om de har det ni söker. Men det är ju lite trist för att prognosen för midsommarafton här i Hör, det är regn. Det är ju inte kul va? Alltså det är midsommarafton en gång om året. Då vill man ju ha sol va? Ja. Så jag hoppas det är någon i det här avlånga landet eller i våra grannländer, för det är inte bara svenskar som ser på min kanal. Från Finland, från Danmark, från Norge och från andra länder. Jag vet inte hur många. Det är jag väldigt tacksam för. Men jag hoppas att någon som tittar på min kanal får sol på midsommarafton.
Jag går i lite tankar om att söka upp solen. Jag är lite trött på allt det här regnet. Och den fågeln som kvittrar nu, jag har för mig det är den som talar om att det snart ska bli regn. För när den kvittrar, då ska det bli regn. Jag är inte helt hundra på att det är den, men det är någon fågel. Ja, tack ska ni ha för att ni kollar på min kanal. Det är jag jättetacksam för. Och jag hoppas ni har fått lite underhållning eller lite tips och idéer. Så ses vi snart igen och till dess får ni ha det fantastiskt bra.